Och nu, mina damer och herrar, finalfrågan. Svarar han rätt på den så kan han vinna allt det här! Mina damer och herrar, en ny spännande omgång! Hör du mig bra? Ja. Då kommer själva frågan. Vad hette den amerikanska president som tvingades avgå på grund av sin inblandning i den så kallade Watergate-skandalen? Ja! Ja, då måste vi nog be om ett svar. Noxin. Noxin? Noxin! Noxin! Och så nära, men ändå inte. Jag tror att det är nästa tävlan istället. Minicall. Used right, it solves a lot of communication problems.